Strippare 311. Ja, då vet du inte kvar nästa. Det kommer att se. Ja, när är det denna? Den första. Jag vet inte mer på denna vägen här. Här kommer han där, den är vanvittig fyren i vägen. Den har jag fått med på kamera. Med trakten i käften. Ja. Ligger rätt bakom de trailerna där i vägen. Ja, den. Håll till vänster på 311. Fortsatt 3,3 kilometer, alltså till höger på 312. Om 1,3 kilometer, håll till höger på 312. Till höger på 312. Kör 6,2 kilometer, alltså till vänster på 58.